med på det alla ni som ska vara med och vissla? Och... Okej, ni med? La la la. La la la. Projektet går ju först och främst ut på att skapa en mer kreativ miljö och en bättre sammanhållning och en massa ny energi in i personalgruppen. Och jag har ju då fått äran att jobba med personalen här på Enehagen i Härjunga. Och eftersom teater och film och musik är mina kunskapsområden så är det ju framförallt det som jag har jobbat med. Och sen händer det nu att nu måste nu jag vet det. Ja, då kickar vi. Vi begränsar oss och vågar inte, alltså det krävs ju lite mod och det här gör ju att vi törs, för man måste faktiskt våga och leva och då får man ta ut svängarna och det har vi gjort nu tycker jag genom det här, våga prova något som inte vi har gjort förut. God dag Gunilla, hej! I början kände jag mig inte nervös, men sen när vi fick reda på att det blir en varieté av det hela, då kände jag mig nervös. För det var något som var nytt. Jag har aldrig varit med om det. Men det är jag stolt över att jag har gjort idag faktiskt. Jag tänkte att detta kommer bli en resa. En rolig resa både för de boende och personalen. Som då... lett fram till en revy. Och vi har gjort väldigt många olika saker. De har fått en otrolig vi-känsla. Det är en otrolig sammanhållning. Och modet. Och att det finns ingen jante. Och att det är otrolig glädje på jobbet. Jag tänker när vi gjorde teater. Alltså, jag har aldrig sett dem så triggade och tränade. Och hittade olika saker och hjälpmedel. Och... fest. Så vi ska laga mat och så ska vi lyssna på musik, kanske att någon vill dansa lite och så ska jag berätta några grekiska sagor. Dels är det detta du ser, teamwork, att vi hjälps åt köket, att vi planerar tillsammans och tycker att någonting är kul tillsammans. Lukt och smak och att man gör någonting. Ja, samvaro, jätteviktigt. Det blir något nytt. Doften och dukat fint och så. Det går ju samma banor hela tiden. Så jag tror att det är skönt för dem att bli något annorlunda. Genom våran konstnär som vi har haft hos oss så har de har kommit närmare varandra mycket fortare tror jag tack vare henne. Och de har, ja, vad jag upptäcker är ju att de har hittat möjligheter just i det här lilla mötet. Med väldigt små medel så kan man göra det lilla som kan bli så viktigt och stort för våra boende som vi har. Jag har kommit hit idag för att göra lite sinnesaktiviteter med... de boende här som jag besöker varje vecka. Hur kan jag hjälpa med mina ögon och plocka fram det som redan finns här men som har kommit lite i träda och lite i bakgrunden eftersom att det har varit mycket nedskärningar på det här stället? Det är att vi har kommit in och tänka mer positivt. Vi har vänt det här negativa till det här positiva. Att se att till exempel en aktivitet inte är så stor. Det behöver inte vara en jättestor aktivitet utan det kan vara en liten aktivitet som att sitta och läsa tidning, massage. Det är bara den här lilla stunden som kan ge den här guldkanten. Jo, men vi har ju suttit nere i projektgruppen och tagit vara på de här godbitarna som vi i all personal har varit med och utform och få önskemål om. Lusthuset till exempel. Det har ju varit lite kallt och trist ute. Den här promenaden bad jag hela personalen ta första dagen jag träffade dem. Och berätta för mig vad det var
De såg, hörde, luktade. Ja, det blev liksom också en utgångspunkt till det yttre arbetet som vi kan göra här. Och som speglar rätt mycket då hur bortglömda också personalen kände sig. Jag tycker att personalen har vuxit och de har vågat komma med egna förslag och idéer som de har testat och genomfört. Och jag tycker att det har varit så kul att se kraften i det. Att förslagen inte kommer från mig som chef, för då känns det mer som en belastning eller ett måste. De är väldigt snabba med till skratt, skojar med varandra på ett annat sätt än vad de har gjort innan. Så att, jag tycker att det har gett jättemycket detta för vår personal. Vi kommer alltid prata om det här, tror jag. Alltid.